Vad skulle du göra om du måste genomlida en snöstorm? Jo, du bygger en snöbivack. Snöbivacken som vi ska bygga är i form av en Quincy. Det kan man säga är en snögrotta som baseras på lös snö, vilket lämpar sig väldigt bra här i skogarna som vi ofta håller hus, då vi inte får de här meterdjupa drivorna. Det går ut på att man lägger lössnö om vartannat. Man vänder skyffeltagen för att få vartannat bottensnö med vartannat ytsnö. Det är för att öka på liksom bindningen mellan snökristallerna när det här ska härda sen. Målet är att göra en hög på kanske 1,5 till 2 meter hög beroende på hur marken ser ut. Man vill ju kunna sitta lite bekvämt och sen vill man ju självklart ha med hela längden om man vill kunna ligga och sova om det krävs. Det man kan kika lite på då är man kan ju ta nytta av naturliga svackor bland annat för att spara lite tid. Tiden kan ju vara väldigt, väldigt kritisk när ett oväder är på gång in. Man börjar som sagt med att samla ihop en stor snöhög. Ja, när den är klar då så ska man låta den stå ett tag. Mellan 1 till 2 timmar beroende på hur kallt det är och hur fuktigt det är. Det gör så att den här lössnön den binder ihop sig och blir jättehård. Och när den här då har stelnat till sig, då börjar man gräva ur den inifrån. Man ska även sticka in ungefär 30-35 cm långa pinnar in genom hela taket innan man börjar gräva. För då får man en måttanvisning. Stöter man på en pinne när man börjar gräva ur från insidan, då slutar man gräva där helt enkelt. För man får inte tunna ur taket för mycket. Man ska även tänka på att göra sovplatsen och sittplatsen högre upp än ingången. Det är för att om man kör något litet gaskök eller någonting så ska man kunna ventilera ut de tunga gaserna. Man får inte heller glömma ventilationshål. Det är väldigt viktigt. Och en till bra tanke är att vända ingången i lä så att det inte blåser upp drivor på den. Då är det bara att greppa en spade och börja gräva. När man ska bygga en Quincy så är det bra att hitta ut en plats där man har tillgång till mycket snö inom kort avstånd. Hitta stora drivor och basera den på eller att skyffla ifrån. Som ni ser här nu så har vi hittat en ganska öppen plats att bygga våran i och vi nyttjar även en liten naturlig svacka. Det är viktigt att man vänder snön så att snöflingorna liksom krossas och har en chans att binda ihop på nytt. Det är det hela den här principen bygger på med att använda lössnö. Så när ni har lagt på en del snö, rör runt i snön så att den får en chans att sätta sig. Nu är det dags att sätta in måttpinnar. Det är för att när vi gräver ur den här Quincyn så ska vi kunna märka när vi börjar närma oss en rekommenderad tjocklek på väggarna. Så fixa upp några pinnar som är ungefär 20-30 cm långa och så kör ni in dem i hela Quincyn med jämna mellanrum för att då kunna gräva fram till pinnarna från insidan. Och när ni stöter på en pinne, börja gräva någon annanstans. Nästa steg är att börja gräva ur. Det här steget blir man ganska snöig av, så se till att ha bra kläder. Gräv lite i taget, känn er fram sakta men säkert till de här pinnarna. Gräv ur mycket i botten så att man får en ordentlig sitthöjd. För det tenderar lätt att samlas mycket snö på botten. Var noga med att göra ett antal ventilationshål i eran Quincy. Det är viktigt att få cirkulation på luften där inne, speciellt om man ska ha ett par tända ljus och så. Försök även att i en lite större göra taket plant. Då kan man förhindra att det droppar vatten och sånt. Här så ser ni då Quincyn i all sin prakt. Som ni ser så har vi låtit alla pinnarna sitta kvar efter djupmåttet. Men det spelar ingen roll att hålla på och slita ut dem. Då riskerar man bara att rasa ner allting. Lufthål får ni inte glömma. Vi tog 2 lufthål i den här för den är ganska liten. Det som vi inte gjorde i den här heller var att vi lät golvet vara i samma nivå i hela. Det är för att den är ganska liten. Om man vill kunna laga mat och sånt så måste man ha en liten platå i den kan man säga som man ligger och sover på för att de tunga gaserna och det som bildas ska kunna rinna ut. Vidare så ska man tänka på att göra hålet, ingången, tillräckligt liten så att man lätt ska kunna täppa igen den med till exempel sin ryggsäck eller något snöblock eller någonting för att förhindra kall vind att blåsa in där. När ni har lagt igen den här, eller innan ska man göra då egentligen, lägg några skidstavar eller någon spade eller någonting utanför uppstickande till snön som en markering att här är ingången. Ifall man skulle behöva bli räddad av någon kamrat eller något sånt där så vet de var de ska börja ta sig in någonstans. Vissa tycker att det är schysst att lägga en markering i huvudänden där man sover. Det är också någonting som man kan tänka på att markera ut om det krävs. Men då måste man ju ha briefat sina vänner att
så här gäller det. Vi markerar huvudänden eller vi markerar utgången. När man gör sån här så är det bra att tänka på att det ska vara kanske 4-5 minusgrader. Ju kallare desto bättre. Det är för att snön ska kunna sätta ihop sig riktigt ordentligt. Annars så blir det bara blaskigt och blött och det blir svårbyggt. Ja, tungt blir det också. Alla vet ju hur tung blöt snö är. Vi ska krypa in så kan vi kika hur det vart. Så här vart då våran snögrotta, eller Kinsey som det även kallas. Vi gjorde den här ganska liten, men det är ju i kan man säga informativt syfte för att visa på principen hur det funkar. Man kan göra de här stora så att 2-3 personer kan sova i dem, men då måste man ha lite tid. Den här är stor nog för mig att övernatta lite hjälpligt i. Jag får ligga på rygg med knäna uppe, men det spelar ingen roll om den kan rädda mitt liv i en snöstorm eller liknande situationer. Det är rätt bra att kunna en sån här om man till exempel stugvandrar eller något sånt där, om man inte har ett tält att förlita sig på. Som ni ser så har vi gjort lite lufthål. Och nu ser ni kanske inte dem för de är bakom mig. De får ni absolut inte glömma. Det är egentligen det viktigaste att tänka på. Har ni frågor eller kommentarer på våra videos, eller om ni kanske har önskemål, så skriv det i kommentarerna här nedan. Och glöm inte att klicka på att prenumerera för att hänga med och se vad vi gör så att ni inte missar några klipp.